Hej alla medlemmar i Bonniers bokklubb. Det här är Måns Kallentoft. Min nya bok heter Se mig falla och jag tycker själv att det är det säkrast bästa jag har skrivit och det är mycket annorlunda mot allt tidigare skrivit. Boken utspelar sig i Palma här på Mallorca där jag bor och handlar om en fars desperata jakt efter sin försvunna dotter. Jag hoppas ni verkligen ska tycka om att läsa den.